konstant jobba med någonting nytt. Sen har jag även nominerat Bianca Ingrosso för att jag satt och tänkte på typ så här en konversation jag hade med en person. Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en helt ny video. Idag har jag på mig någon slags skjortliknande grej. För att jag tänkte faktiskt att jag ska köra min egna lilla guldtuben. Guldtuben vart ju faktiskt inställd i år utav Splay som då anordnade. Beskrivningen enligt Wikipedia är att deras resurser inte räckte till. Mer än så får man inte veta. Det skulle arrangeras 6 maj, men vi arrangerar det nu istället den 24 juli. Jag vill bara klargöra, jag kommer att nominera 3 personer som jag anser är så här, men du kan vinna. Och sen kommer jag välja min egna vinnare. Men alltså det här är ju liksom bara min egna lilla guldtub. Så det här är ju inte så att, ja, det är jag som bestämmer. Gud vad det lät konstigt. Men alltså jag menar liksom att det här är ju typ min egna åsikt. Skulle jag dela ut pris så skulle det troligen se ut så här kanske. Och jag kommer inte att nominera mig själv till något heller. Ja, vad mer kan jag säga? Blir man nominerad i en kategori så kommer man inte upp igen. Förutom på årets YouTube, då kan man komma upp igen. Så ja, jag tycker vi drar igång. Guldtuben 2019. Ja. Okej, applåder! Vi börjar med den första kategorin. Årets serie. Jag har valt att nominera RMM's Wild Kids-serie. Just utav det faktum att jag verkligen såg fram emot att se liksom deras avsnitt. Jag kollade på varenda en. Jag älskade Wild Kids när jag var liten. Och jag tycker det var en serie som väldigt många har liksom efterfrågat. Och sen kom den. Så därför tycker jag att den serien förtjänar att bli nominerad. Sen nominerar jag även Anis Don Dominas Middag med mitt ex. Han har reagerat på väldigt många avsnitt. Och bland hans mest visade videos är nu hans reaktion. Videos på Middag med mitt ex, förutom hans diss tracks då. Och de tycker jag också är väldigt roliga, så jag tycker att han absolut förtjänar den nomineringen. Och sen så är det även Jocke och Jonas reagerar på Kungen av Tylösand. Det kom endast 2 avsnitt. Det är faktiskt jättetråkigt, för jag tyckte att det var jättekul att se reaktionsvideos på liksom den serien. Jag kände inte till den riktigt, men det var verkligen så här: äntligen en svensk liksom dirty ass raw serie. Det är kul liksom. Men det är synd att han inte fortsatte med det helt enkelt. Men den jag har valt till vinnare är RMM's Wild Kids. Definitivt en serie som jag följde slaviskt, och jag tycker verkligen att de lyckades bra med den och fick sjukt bra visningar genom alla avsnitt som de reagerade på. Så big up till dem. Okej, vi går vidare med årets gaming. Grejen är, alltså här ska jag vara ärlig, det är den här kategorin och sen en kategori till som jag känner att jag har ingen koll. Jag kollar verkligen inte på svenska gamingkanaler, och det enda spel jag typ kan spela någorlunda bra är CSGO. Med det sagt så känner jag faktiskt bara till en svensk gamingkanal, och det är Cytrus. Och hade inte jag träffat honom i Enjoy House så hade jag troligen inte känt igen honom alls. Alltså så här, jag hade inte vetat om honom. Han är en rolig kille, jag har sett några videos. Han är liksom, ja. Så att jag kommer nominera honom, även ge honom vinsten, just på grund av min extremt bristande kunskap i gaming. Jag ber verkligen hemskt mycket om ursäkt för det, för att jag inte nominerar fler. Jag har hört om någon L22. Jag har hört om Kimmy Power. Heter hon så? Gaming plus jag. Jag är hemskt ledsen. Jag kan inget. Okej, vi går vidare med årets Instagram. Jag har valt att nominera Lukas Simonsson. Hans Instagram innehåller ju svenskt, men han har ändå liksom strax under 1 miljon följare. Han gör sjukt roliga sketcher. Jag tycker att han fortfarande är rolig, trots att liksom han har hållit på ett tag nu. Och han är ju faktiskt den som även har liksom växt störst i hans grupp i JLC. Jag tycker att han liksom verkligen är sig själv. Jag får i alla fall den uppfattningen. Och ja, jag tycker hans Instagram är grym helt enkelt. Den andra personen jag har valt att nominera som årets Instagram är ExonPHSpoiler 2019. Även om jag tycker att den här tjejens ton, alltså att hon kan skriva väldigt elaka saker typ på sin Instastory och verkligen vara såhär, du vet, använder ganska grova ord liksom, så har jag följt hennes Instagram ett tag, och det är liksom, jag följer inte ens jag följer inte ens programmen så slaviskt, men det är såhär, jag kan följa hennes Instagram och ändå känna att jag har lite mer koll på Ex on the Beach och PH. Så att sidan i sig tycker jag faktiskt är bra, den har vuxit till sig ordentligt. Så att ja, jag nominerar den. Och sen nominerar jag även Linnea Claesson. Jag tycker att efter Let's Dance så fick man en mer så här personlig bild av henne istället för bara assholes online, utan man fick liksom faktiskt se henne som person och hur hon är. Jag tycker att hon lägger upp väldigt så här inspirerande saker och så vidare. Och jag diggar hennes Instagram överlag. Så att ja, men den jag har valt till vinnare är Lukas Simonsson. Så grattis. För övrigt, om ni undrar ifall ni kommer så få något pris eller så, alltså, ni får väl clout. Sorry bro, men alltså jag har verkligen inget att erbjuda. Hoppas ni blir glada.
Årets lifestyle. Alltså jag har ingen aning, vad innebär ens lifestyle? Vi googlar det. Livsstil. Livsstil är hur livet levs. Okej. Okay. Utgörs av en uppsättning av attityder, värden, praktiker, preferenser och livsinnehåll som personer väljer själva. Okej. Okay. Jag uppfattar det som att det bara är mer så här en allmän life grej. Jag har i alla fall valt att nominera Jasmine Gustafsson. Jag tycker att hon lägger upp väldigt mycket video som är just om henne och hennes liv. Det är inte liksom endast det här, eller endast mat, eller endast si och så, utan det är lite lifestyle touch tycker jag. Hon gör lite det hon känner för helt enkelt, och jag tycker att innehållet är överlag ganska bra. Jag nominerar även Cammy som också gör liknande gällande det precis som Jasmine. Och jag nominerar även Therese Lindgren som jag verkligen anser är liksom någon som filmar sitt egna liv typ hela tiden och hitta på någonting nytt varje dag i princip. Så ja, med dessa nomineringar så är vinnaren Therese Lindgren. Delvis för att hon har störst följarbas, men delvis också tycker jag att hon laddar upp liksom så otroligt kontinuerligt trots att det har gått liksom så många år sedan hon har börjat hålla på med YouTube och så. Jag imponeras verkligen av det. Så ja. Årets stjärnskott. Min första nominering är Skrilla Swede. Skrilla Swede är en person som verkligen inte har hållit på med YouTube länge alls. Ändå så har han fått typ 45 000 prenumeranter. Jag tycker att han har varit väldigt snabb med att tala om typ aktuella ämnen. Jag vet att han var väldigt, väldigt snabb när det var lite drama mellan Nicki Hernestig och Diana och liksom, alltså han är såhär, han är ju en commentary channel, men han är också jävligt snabb med att kommentera just saker som händer. Jag tror också det är därför han har lyckats liksom växa på ganska kort tid. Så ja. Min andra nominering är Verse. Han kanske inte liksom har börjat från noll det här året, men han har absolut vuxit mer på det här året och han nådde ju 200 000 subs för inte alls så länge sedan, grattis för det. Och han har också varit liksom så här duktig med att välja ämnen som lockar tittare, och därför tror jag också att han har vuxit helt enkelt tack vare det. Sen nominerar jag även en tjej som heter Melissa Julia Frölich. Jag följer inte henne så här jättemycket, men jag är ändå imponerad av hur ofta hon uppdaterar och hur hon har vuxit på så kort tid. För jag har för mig att jag kollade på hennes kanal för inte så länge sedan, och då hade hon inte 95 000 prenumeranter, så hon når ju 100 000 snart. Och det är väldigt imponerande, för hon har inte heller hållit på med YouTube så där jättelänge. Så ja, alla ni tre superduktiga, men min personliga liksom så här som jag tycker verkligen förtjänar årets stjärnskott är Skrilla Swede. Grattis! Okay. Årets entreprenör. Jag har valt att nominera Lisa Ankerman. Jag tycker att hon har gjort väldigt så här intressanta samarbeten, och jag minns ganska tydligt när jag såg henne i tunnelbanan. Då hade hon gjort något samarbete med typ, jag tror inte så här frilansfinans eller någonting, jag är inte säker. Då såg man liksom hela hennes bild så här på en gigantisk plansch i tunnelbanan. Och ända sedan jag såg den bilden så har jag liksom inte slutat se henne, utan hon har dykt upp hela tiden. Jag har gjort samarbeten med Mad Lady, har jag för mig, gjort samarbete med Naked tror jag. Och har även liksom etablerat hela den här att hon stylar andra offentliga personer. Och det är väldigt imponerad av liksom. Hon har gjort mycket på kort tid. Sen har jag även valt att nominera Kinsa. Kinsa har varit liksom in the game, up in this game för liksom ganska lång tid nu. Men det som är imponerande är just att hon faktiskt fortsätter att leverera. Det kommer liksom nya samarbeten, nytt innehåll, och hon fortsätter lägga upp liksom content på sin Instagram och även på sin YouTube-kanal. Jag är helt enkelt imponerad av hela hennes liksom sätt att konstant jobba med någonting nytt. Sen har jag även nominerat Bianca Ingrosso för att jag satt och tänkte på typ så här en konversation jag hade med en person i Arlanda. Och då var det en sån liten pop-up store med Ideal of Sweden. Och så frågade jag den här killen, jag bara, utav alla samarbeten som ni gör, för jag vet att de gör sjukt många, man ser dem överallt, vilken är er liksom bästa person att samarbeta med? Han sa Bianca Ingrosso. Och jag kan verkligen tänka mig att hon är alltså en grym person att samarbeta med. För det känns som att hon verkligen influerar personer i fråga som följer henne. De som följer henne verkligen liksom litar på whatever she's promoting eller samarbetar med, och därav så är hon även en grym samarbetspartner för företag. Sen har man sett henne göra liksom ganska mycket olika saker, hon har gjort den här showcasten, hon har sin YouTube-kanal, hon har sin Instagram, samarbetar med massa företag och liknande, och jag tycker att hon håller sig verkligen sysselsatt. Så med det sagt så går årets entreprenör till Bianca Ingrosso. Okej, årets blogg. Jag har valt att nominera svenska YouTubers. De har legat etta på blogg.se under många tillfällen och gör det än
idag. Och det är faktiskt en blogg som jag läser liksom. Jag tycker deras innehåll är väldigt så här, eller hennes, hans, jag vet inte som, vem det är som skriver. Men den personens innehåll är väldigt så här, konkret, ganska så här kort, konsistent. Det är skönt att bara klicka in ibland och bara, ja men det här händer i YouTube Sverige. Bloggbevakning har jag även valt att nominera. Det jag inte gillar att den här personen kan verkligen ha en så här spydig ton i det hon skriver, men hon uppdaterar väldigt ofta och det ska hon ha cred för tycker jag. Och man får läsa om liksom mycket som man kanske inte har någon koll på, vilket jag också tycker är imponerande. Så ja, därför har jag valt att nominera henne. Och sen har jag även valt att nominera Sanna Jörnvik som är Carl Demas flickvän. Ja, hon är inte pojkvän. Carl Demas flickvän. En sak som jag verkligen är så här liksom imponerad av, det är att hon sa upp sig från sitt jobb för att satsa helhjärtat på sociala medier. Och hennes blogg ligger på topp 6 på Now. Och jag tycker innehållet verkligen är lite så här åt lifestyle-hållet. Ingenting som verkligen intresserar mig så där jättepersonligen, men jag är ändå imponerad av liksom det hon gör. Att hon startade en blogg, att det faktiskt går bra för bloggen, att hon har många läsare. Och även är liksom aktiv på Instagram med liksom fashion och food och liknande. Så det är verkligen ingenting som jag personligen egentligen läser, men jag är ändå imponerad av det i sig. Does that make any sense? Okej, ja. I alla fall, vinnaren utav årets blogg är svenska YouTubers. Lätt att följa, inte ansträngande alls, utan, och jag skulle verkligen också vilja påstå att det är sällan artiklarna är vinklade, eller liksom artiklarna, ja, blogginläggen är vinklade. Jag tycker att de är väldigt så här är info, här har ni, gör vad ni vill med det. Så ja, grattis svenska YouTubers. Okej, årets Musical.ly. Det här är nog den andra kategorin som jag nämnde innan att jag absolut har noll koll på. TikTok eller Musical.ly eller vad det nu än heter. Jag har verkligen ingen koll, och den enda personen som jag ens känner till från liksom den appen är Theos. Så Theos, grattis, du får den. Jag har inte ens belägg till varför du får den. Skälen är väl att jag känner igen dig. Och jag ber verkligen om ursäkt för att jag inte har läst på om just det och om gaming, men jag hoppas att jag kan argumentera för alla andra kategorier. Tack. Årets budskap. Jag kom på att den här personen har varit nominerad innan, men ja. Mot alla odds med Jasmine Gustafsson. Imponerande hur länge den trendade för det första, på första plats. Även spridningen på videon, hur mycket visningar den fick på så kort tid. Och just hela liksom berättelsen i den. Den andra är Karl och spelreklamshelvetet, och det är en dokumentär från SVT Play. Den finns ju inte på YouTube, men det är liksom ändå en YouTuber som, ja, då har gjort den här. Jag tycker att den är väldigt intressant för att den uppmärksammar någonting som fortfarande håller på att liksom rulla och bli större och större. Och det är spelreklam. Det dyker upp hela tiden, och senast igår så att jag kollade på en livestream utav Sampe V2 där han sitter på typ Leo Vegas, och de har såhär 1000 tittare och de flesta är typ såhär under 18. Jag vet inte om Leo Vegas sponsrar honom, han säger att de inte gör det, men även om de inte gör det så är det mer hela den här spelreklams-auran som har börjat ta över i princip all form av reklam. Alltså det är så mycket spelreklam vart du än går, på vilka sidor du än befinner dig på. Och Karl råkar ju vara en av dem som då har varit beroende av det här och uppmärksammar det och försöker helt enkelt förhindra det. Och den tredje videon jag har valt att nominera, den släpptes inte i år, men den har varit liksom aktuell över årsskiftet så att säga. Och det är Antonia Mandis till Nicki. Det jag gillar med den här videon, det är att Antonia Mandir markerar väldigt fort i videon att den här videon inte har någonting med att det är mot Ben att göra, utan det handlar om att man inte ska trycka ner och skriva liksom så extremt hemska saker. Som till exempel ni ser här att någon har skrivit till Nicki, hora, din pappa är bög och din lillebror, ja. Det är liksom inte ens kritik, det är bara hat, det är bara elakt. Och jag tycker verkligen att Antonias video gjorde att hatet faktiskt lugnade sig en aning. Det var fortfarande väldigt mycket och så, men det var mer att ville folk snacka om Nicki så var det faktiskt utav ren kritik och inte för att de bara skulle vara idioter. Och jag tycker den videon markerade någonting. Men den som jag har valt att ge vinsten till är Karl och spelreklamshelvetet. Just för att jag tycker den videon var det som jag blev så här tagen av och kände att jag fick liksom en känslomässig reaktion av det som var verkligen så här, att jag kände mer så här, hur kan det vara så här mycket spelreklam i Sverige? Hur kan man inte se att det här faktiskt är ett beroende som många hamnar i? Årets video. Sampe V2, var ju folk för Isis? Vaxar ögonbrynet. Den här videon tror jag passerade långt utöver Sveriges gränser. Jag
tror att den har varit uppmärksammad i fler länder och har idag 1,7 miljoner visningar och trendade och allt. Den väckte reaktion även hos folk som absolut inte har koll på skor eller Yeezys eller liknande, till exempel jag. Väldigt så här rolig video överlag som fick jäkligt sjuk respons. Andra video jag har valt att nominera är Daniel Norlins Jag och Jasse strular i en timme. Strax en 500 000 visningar. Det är verkligen en video där de sitter i mjukiskläder och strular i en timme. Konstigt nog så ansåg jag att den var ganska roande. Det var så här, du vet, en timme är ganska lång tid, men det var ändå så kul att bara följa liksom hela den så här jättekonstiga processen och se de här små detaljerna till exempel. Och en sak som jag verkligen minns från den här videon är när Jasse säger så här: fan, varje gång jag får lust att hångla så kommer jag på att det är en kamera. Och det är verkligen så här, visar liksom att då hade de suttit där så länge så att hela den här, vi gör faktiskt en film här, började liksom sjunka lite. Men sen strular de ändå. I alla fall, den tredje videon som jag har valt att nominera är iPhone 13 XS utav I Just Want To Be Cool. Fruktansvärt rolig sketch, hamnade också på trending och jag minns den än idag liksom, helt enkelt. Det är inte mer än så. Men vinnaren utav årets video är Sampe V2. Okej, årets YouTube. Jag har valt att nominera tre ganska, eller i princip de tre största kanalerna, och det är Jocke och Jonna, Therese Lindgren och I Just Want To Be Cool. Den som jag har valt att ska få årets YouTube är den kanalen som jag anser har, eller liksom såhär, jag tycker att alla de här kanalerna har liksom verkligen lyckats med att vara innovativa under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Vi snackar att de flesta av de här har hållit på med typ såhär cirka 8 år. Men priset från mig går till Jocke och Jonna. Jag tycker att de lyckas alltid på något sätt göra, vad ska man säga, en kärna till en vattenmelon typ. De lyckas alltid på något sätt antingen skapa drama eller hitta någonting att göra en video om. Har alltid så här sjukt slagkraftiga rubriker, så här thumbnail som man bara oh my god, och har liksom lyckats hålla sig aktuella på ett eller annat sätt, och nu bland annat med Dplay-serien och så vidare och så vidare. Jag är imponerad av att de har liksom lyckats upprätthålla sitt varumärke som Jocke och Jonna, helt enkelt. Men Therese Lindgren, I Just Want To Be Cool, de kunde lika väl också ha fått den. Jag tror det är bara en referens från min sida. Okej, årets humor. Då har vi, jag kommer nominera en kanal nu som jag är så här, egentligen, det här är inte en humorkanal, men jag tycker ändå att den här kanalen får mig alltid att skratta, och därför har jag valt att nominera den här kanalen till årets humor, och det är Uppdrag Mat. Och det är Mauri i liksom Uppdrag Mat som jag tycker är så, han är så rolig utan att typ ens anstränga sig. Han är liksom bara så här, han låter saker ske, han filmar och han bara står där och ler. Jag blir alltid glad och skrattar oftast väldigt mycket till hans videos, även om de kanske inte helt och hållet är gjorda i humorsyfte. Men hans matvideos har en komisk ton, och därför tycker jag att han bör vara en av dem som blir nominerad. Sen har jag valt att nominera Viktor Klemming, även om jag egentligen skulle vilja nominera liksom hela den här Vilken färg är du-serien, för det är liksom den serien som jag själv har följt och kollat på väldigt mycket. Så är det ändå liksom Viktor Klemming som har varit mycket bakom att skriva manus, och det är väl, alltså det känns som att det är han som ändå har tagit tag i det och arrangerat det och så vidare. Sen tycker jag att han själv är faktiskt väldigt, väldigt rolig, och alla videos som jag sett av honom har jag faktiskt skrattat till, så att därav får han också den nomineringen. Och sist men inte minst så har jag valt att nominera JLC också, just för att de har en komisk ton i alla deras klipp oavsett vad det handlar om, och jag skrattar oftast när jag kollar på deras videos. Men den jag har valt att ska vinna årets humor är JLC. Tre killar som verkligen har vuxit på kort tid och gör mycket så här nytt hela tiden och med en humoristisk ton. Så congrats, congrats. Sista kategorin, årets profil. Alltså vad betyder profil? Alltså jag har liksom inte riktigt fattat det. Vi googlar. Synonymer till profil. Framtoning, image. Okej. Jag vet inte. Jag kommer inte på någon person som jag känner så här: wow, du är en grym profil. Jag ger det priset till mig själv, för någonting måste jag väl ändå ge till mig själv. Right? Okej. Okay. Det var alla vinnare i årets Guldtuben 2019 by Lina. Woho! Hoppas ni gillar min lilla variant av Guldtuben. Jag kan förstå till fullo om ni inte håller med mig. YouTube är väldigt så här anpassat av att om du klickar in på någonting så kommer mycket av den personens innehåll upp, och det är så här algoritmer som helt enkelt vinklar till vad just du får se, och jag tror att mycket utav det jag har sett är vinklat till mig liksom så. Därför kanske ni kommer kolla på det här och bara undra vad fan är det här och varför vann den personen
personen. Men som sagt, det här är min lilla guldtub och ni får gärna kommentera vem ni hade sett vinna istället. Eller om ni hade sett mig ta ett pris också, det hade jag gärna velat veta. Om jag inte hade vunnit nu årets profil, vad hade jag vunnit? Det vill jag också veta. Se till att kommentera hashtag linatuben så lovar jag att hjärta era kommentarer. Men framförallt, glöm inte att gilla, dela, kommentera och subba på kanalen, tryck på ringklockan och så ses vi i nästa video. Så tills vidare, puss och kram!